gott folk, detta är Filip with Fans och idag så spelar vi Holiday Resort. Och jag har ingen med mig. Nej, jag har ingen med mig. Men jag tror jag vet vem det där är. Laktan. Nej, jag ska inte trusa med folk, för jag kör själv nu. Jag skulle, i den här videon skulle jag bland annat, eller ja, nu skulle jag vilja be om ursäkt för mitt dåliga uppförande med att ladda upp videos. Men jag har en ursäkt till varför jag har inte laddat upp videos på ett länge. Tyvärr så åker jag till min, eller jag bor hos min pappa måndag till fredag varannan vecka, och där har jag världens crappigaste, eller skitigaste dator som suger rövsmör. Nej, men den suger verkligen stenhårt. Så jag kan bara spela in hos mamma. Och nu har jag äntligen åkt hit, så jag tänkte jag ska försöka spela in jag tror jag ska ladda upp 3 videos i helgen, om jag hinner. 3 eller 2, vi får se hur det går. Men i alla fall så ska jag ladda upp. En kommer upp idag lördag, eller så spelar in den på fredag, men den kommer upp ja idag när ni ser videon. Om ni ser den direkt så lär det vara lördag, eller så är det söndag, eller det kan vara vilken dag som helst. Men jag lägger upp den på lördag. Jag ska försöka lägga upp en till idag på lördag på kvällen då, för det tar ganska lång tid att ladda upp på mitt internet som är väldigt dåligt. Och sen så ska jag även få upp en, eller jag ska försöka få upp en video också på söndag. Blir det nog att den kommer upp, om jag klarar det. För jag ska fira min födelsedag med så här släkten, med ja, farmor och farfar och alla dem. Farfar och morfar och mina kusiner kommer också dra. Och då kommer jag få presenter. Eller jag fick mammas presenter. Det var jag ska få en körlektionskurs. Så ja, bra jobbat. Nej, men jag ska börja ta körlektioner. Nej, jag ska inte börja ta körlektioner. Jag ska ta en kurs för övningskörning. Jag vet inte varför jag har svårt med den här uttalen. Jag antar att de är inte riktigt svåra att uttala, bara att jag som inte kan göra det. För jag är dålig på det. Nej, men i alla fall. Jag fick övnings... fan heter det då? Jag ska bara få övningsköra helt enkelt, så mycket kan jag säga. Med min mamma då. Vi ska båda ta kursen. Och det blir ja, på onsdag som kommer. Så ska jag ta den kursen, och jag är jättesuperduper taggad, för jag vill jättegärna börja övningsköra bil, för det verkar kul. Ja, det är väl inget mer jag kan säga om det. Man får ju börja övningsköra när man är 16, jag fyller 16 år. Men i alla fall, när jag laddar upp den här videon så kommer jag antagligen, eller ja, dagen jag laddar upp den här videon kommer jag antagligen åka till min farm, till min pappa, och där ska vi fira min födelsedag. Och farmor och farfar och allihopa, och farmor kommer antagligen baka en tårta. Tårta, jag vet, jag pratar om tårta igen. Vem gillar inte tårta? Det har jag sagt 50 gånger, nu börjar antagligen tröttna på det uttrycket. Åh shit, jag kliar lite. I alla fall. Så ja, vi ska käka tårta antagligen, och jag är jättetaggad, för jag älskar tårta. Jag tror ni förstår det efter mina senaste videos, om ni har tittat på dem. Om ni inte har gjort det, jag gillar tårta. Så, nu vet ni. Nu känner vi varandra lite bättre. Jag tror att det är en bra sak att veta att jag gillar tårta, för jag älskar tårta. Nej, men min farmor är helt otroligt jävla galet bra på att baka tårtor. Så jag är jätte excited, eller jätte, vad säger man? Jätteuppspelt som uppspelt, det låter fel. Men ja, jag vill säga uppspelt nu. Jag är jätteuppspelt för tårta och presenterna jag ska få när jag förlorar. Men så ni ska få en liten present i helgen. 3 videos på en helg, om jag hinner med det. Va? Jag trodde det här var en tier 2. De måste väl ha ändrat det nyligen. Ja. Så ni ska, min födelsedagspresent till er, eller ja, sen födelsedagspresent till er, är 3 videos på en helg efter mitt besök hos pappa, där jag inte laddat upp några videos. Usch, dumma Filip. Men jag kanske spelar in ett par videos, och så kanske jag bara åker hem och laddar upp dem. Och jag vet inte, jag kanske lyckas med ett system. Vi får se, det är mycket skolan nu.
och så. Men jag vill verkligen ladda upp så att ni är underhållna. Underhållna. Ja. Ja, det här var ett rätt actionlöst game hittills. Båt är bra på den här mappen. Man kan åka runt i båtar. På tal om mappen, inte för att jag talade om mappen, men Holiday Resort spelar vi, och på tal om Holiday och den här fina stranden, eller ja, inte riktigt på tal om det, men på tal om semester, i det sommarlovet hade jag den sämsta segelturen man kan ha, tror jag, pretty much, eller man kan vara sämre, men det var rätt jävla dålig, om jag får säga så. Vi skulle då, vi hade segelbåt förut, min pappa hade segelbåt förut, så brukade vi segla lite så här på sommaren, eller jag tror vi hade det något år, några år, ja. Och så nu bestämde han sig för att hyra en båt, eller hyra en segelbåt den här sommaren, vilket var, ja, det var en dålig idé helt enkelt. Fast det visste han inte om än, eller jag tror inte han tyckte det var en dålig idé efter, men jag hade inte liksom bästa veckan i mitt liv, so to speak. Nej men, jag kunde haft en bättre vecka. Det var då jag, min pappa, min syster, min låtsasmamma, min låtsasbrorsa och jag ska säga min halvbrorsa. Min syster är då 14 år och min låtsasbrorsa är 5 år och min halvbrorsa då han är, eller han var, när vi var seglade så var han 9 månader. Så nu kan jag tänka er dem på en segelbåt ute i Shotaite i Stockholms skärgård. Ja men det verkar, det liksom, det gick bra. Vi hyrde en båt och en kille, han bara, ja men det är en prima båt, färsk. Ja men det var liksom, han bara, ja men det är lugnt, det är en bra båt, man. Men, så vi trodde på honom, jag orkar inte jaga den där killen förresten, fan är ute i vattnet redan. Men så då ska vi ut och segla, och jag var faktiskt ganska spänd. Jag brukar gilla att jag brukar gilla att segla, det är rätt kul. Jag gick på så här optimistjolle-läger när jag var liten, och det tyckte jag var skitroligt. Men så nu ska vi ut och segla med en stor segelbåt, och ja, yeah, there we go. Och det var en dålig idé, för alltså det var skitstor vattentank, alltså med vatten. Ja, no shit Filip, det är en vattentank med vatten. Nej men alltså, han sa det liksom, han vidde båten och han bara, men den är full, det är bara att köra på. Det är bara att köra rätt ut och börja segla i Stockholms skärgård. Det är en så fin, är det? Ja. Den fina skärgården i Stockholm. Nej, den är inte säkert. Eller ja, jag antar att den är fin. Ja. Jag kommer helt ur min historia. Så vi skulle segla och min femåriga låtsasbrorsa, han började gråta väldigt lätt. Väldigt lätt. Och det är, han kanske låter jättegullig. Nej, tyvärr, han är inte så jättesöt. Han började gråta lite i tid och otid, då och då. Liksom, det var rätt jobbigt överhuvudtaget. Och efter 2 dagar av detta gråtande och bebisen som inte heller liksom mådde prima på en segelbåt. Så ja, efter 2 dagar så ja, det var slut på vatten i vattentanken. Den var tom. Det var ju kul. Vad gör vi då? Jo, men då tar vi fram kartan och letar efter närmsta vattenpump, eller hur? Det är väl liksom, eller ja, ni kanske inte seglar och får slut på färskvatten så ofta, för det är jävla bullshit för du har hål i vattentanken, men det hände oss i alla fall. Och då tog pappa fram kartan och bara, men vi måste åka hit. Här är närmaste brunn eller vad fan, färskvattenpump. Det där vi skulle hämta färskvatten. Och så vi åkte ett par timmar, eller seglade ett par timmar, eller ja, någon timme i alla fall. Och så kom vi fram till ett jättefint ställe där det skulle vara, där skulle finnas en vattenpump. Och jag gör en diamond hoe, för det är så jag rullar. Det där är inte en diamond hoe, det är en diamond hoe. Diamond hose är så jävla gör ingen skada, men jag tror jag ska börja använda diamond hose istället för diamond sword. Eller jag tror jag ska använda iron swords. Men jag tror att lite så här side announcement. Jag ska börja göra diamond hose så många games jag kan. Eller liksom varje inspelning om jag kan det. I alla fall,
Så det var slut först för att vi skulle åka till en vattenpump. Och vi hittade ett ställe, vi åkte ett par timmar eller någon timme. Och kom fram till en jättefina klipper där vi la till båten. Jag tror vi la till, ja det är det. Vi la till, i alla fall. Så vi la till där vid en klippa och så badade vi lite och det var svinkallt. Så det var inte så himla nice, men det var ändå rätt skönt att bada. Men så vi la till där och så skulle vi då hitta den här pumpen och det visade att den var på andra sidan av den jäkla viken. Och det var inte en liten vik. Nej, det var inte en liten vik. Det var rätt jäkla fet vik. Så andra sidan var väl 5 km kanske gå runt till. Alltså det var ordentligt man tvungen att gå. Det var fan för jävligt. Men så vi började gå. Det var liksom inget annat att göra än att börja knata dit. Vi hade med oss vattenflaskor och allt möjligt och ta vatten i. Jäklar vad jag missar pilarna. Vi hade i alla fall med oss allt möjligt att ta vatten i. Och i alla fall så vi gick där och vi var tvungna att gå igenom någon vass och så var det geggamoja och whatnot. Det var massa skit i alla fall. Kom igen, jag failade ju min kombo. Men så det var vass och geggamoja och vi var tvungna att gå igenom. Det var för jävligt. Det var en rätt så oanvänd väg för folk tänkte om vi ska till vattenpumpen så lägger man fan till båten på andra sidan. Men det tänkte min pappa, han tänkte men nu ska jag väl lite med barnen här och lägga till det här på det sämsta möjliga stället. Men det ringde någon med på Skype. Så han la till där. Eller ja, jag var tvungen att gå. Tack för att ni tittade. Historien kanske fortsätter sen. Tyvärr så blev det inte längre så här. Men jag hoppas att ni gillade. Om ni gillade, visa det med att lämna en like på videon. Och subscribe jättegärna. Och tack för att ni tittade. Hej då!